börjar bli lyckor. Ja, det börjar bli jävligt mycket. Mm. Var ni två bilar? Nej, vi var ju fem stycken. Nej, men ni är två här nu. Det var en bil här nu. Okej, okay. Aha, ni åker två i samma bil? Ja. Aha, okej. Okay. Jag har grabben med, men de har ju påskår. Ja, ja, så är det. Det stämmer, det stämmer. Så. Jag ringde Tommy alldeles nyss. Ja. Och sa att vi måste lugna oss. Jag var lite för mycket, sen gick maskinen sen. Där borta. Så rotorn hände någonting. Mm. För de ska täcka av där, då får de inte med sig det. Nej. Så. Så jag vet inte om Tommy har ringt till er någonting. Nej, han har inte ringt. Nej, jag pratade med honom för 10 minuter. Han ringde väl till maskinen i högdalen. Vad sa du? Han ringde väl till högdalen för maskin. Där. Ja, det kanske han har gjort. Ja. Nu lägger vi om och kör vi till Årsta. Då backar jag och slår av det här. Ja, det blir skickat. Super, super. Japp. Yep.